Branden på Gotland den har spridit sig och räddningstjänsten överväger nu att evakuera Vänge kyrkby. Där finns ett 50-tal hushåll och elden ska enligt uppgifter befinna sig runt 1 kilometer bara från byn. För en timme sedan lyfte återigen helikoptrar från Visby flygplats för att återuppta vattenbombningen av brandhärden för att ytterligare ringa in den. Helikoptrarna går igång igen nu och fortsätter att vattenbomba ändå de här begränsningslinjerna som vi har runt om branden. För att blöta ner det, för vi förväntar oss att vinden ska kantra och gå över på ost och att den ska vara tilltagande upp till 7 meter per sekund. Och då vet vi inte vad som händer med de här glödhärdarna som ligger ute i skogen.